Jag kommer hitta dem först, jag tror på mig själv. Jag tror jag vet. Let's go! Det är dags att skicka en ledtråd. Hej och välkomna till en ny video. Och idag ska vi göra en till så här största äventyret video typ. Mm. Och det är jag som ska gömma mig. Ja, alltså Esther som ska börja gömma sig idag. Och hon kommer få 20 minuter på sig att gömma sig vart hon vill här i Mälarparken. I skogen, på ängen, här vid slottet, var hon vill. Ja, vart hon vill. Och 20 minuter var det. Och efter de 20 minuterna så ska vi börja leta. Så det här går alltså ut på att vi ska hitta Esther. Vi tävlar om vem som kan hitta Esther först. Och när vi har börjat leta efter henne, så efter 10 minuter då kommer vi få en ledtråd. Esther kommer alltså skicka ut en ledtråd till oss. Mm. Så kommer hjälpa oss att hitta rätt spår, vart hon har gömt sig. Och kommer Esther märka att det tar väldigt lång tid och så hittas, så kommer hon skicka ut fler ledtrådar. Ja, är du redo för att gömma Esther? Absolut. Men då drar vi igång 20 minuter och du får börja gömma dig nu. Det är bara springa. Spring! Börja! Spring! Okej, hörni. Nu är jag igång och jag går på åken här. Jag sprang nyss ner på en backe som jag liksom kommer ner här. Och då ska jag vet inte vart jag ska gömma mig för att det är så plant här. Det finns inte ens enda kokub eller vad det heter. Och så har jag ingen aning vart jag ska gömma mig. Linnea, vem tror du kommer hitta Esther först då? Jag kommer hitta hon först, jag tror på mig själv. Jag tror på mig själv ännu mer så jag kommer hitta henne. Har du någon taktik eller vad känner du liksom? Jag tänker inte jag berätta. Nej, inte heller. Jag har en riktigt bra plan. Jag har bästa planen. Hej, så bra ställe. Kolla här. Tänk att jag kan sitta här under. Jag får inte plats där, men jag kan sitta där för att ingen kommer att se mig här. Så det är jättesmart för att då kan jag ju se om de springer här och så kommer de inte kunna se mig. Och det bästa är med fjällräven, de har ju sitt underlag i bäskorna. Så förstår ni vad nice det är? Så, oh shit, jag är dövarm. Jag ska typ sitta på en myrstack. För att alltså, det är mycket bad. Jag är så lite för myror också. Toppen! Jag är så rädd för att krypa. Det var något. Det är jättemycket krypa. Jag vet inte om jag får spektingar heller. De har sätta sig på mig. Det är en massa mygg här. Satan! Ja. Jag vill inte vara här. Det är för mycket mygg. Åh. Jag tror jag ska byta plats, jag vill inte sitta här. Ja. Där blev jag bromsbiten. Jag tycker lite synd om mig. Jag får nog byta plats. Okej, nu har typ 5 minuter gått och hon har typ en kvart kvar att gömma sig. Jag kommer ju vinna såklart. Jag kommer vinna. Vem tror ni kommer vinna? Kommentera. Och glöm inte att prenumerera om ni vill se fler. Åh jävlar, mitt hår! Det är som typ grudge. Gud vad läskigt, jag vågar inte kolla ner där. Det är ju något hål här. Men gud. Vad är det för något? Det är massa träd, det är något. Nej men gud. Nu är klockan. Oh, vänta. 15:27. Och jag har ingen bleka stadning där. Ja, den började, alltså när jag började gå iväg. Larmet ringer och det är dags för avfärd. Har du stängt av larmet? Jag har stängt av larmet. Ja, det är bara köra då. Hejdå! Lycka till! Lycka till! Okej, syns sen. Och kanske. Bara springa hörni. Så där nu är jag på väg och jag ska hitta Esther. Ja ni, jag tänker att jag börjar gå till skogen. För det finns en skogsstig här. Och jag tror Esther kommer gömt sig i skogen. Det är min så här teori. För hon orkar nog inte springa så långt, eller hon orkar väl, men hon vill nog inte springa så långt. Så hon kommer nog köra på något lite närmare. Men nu ska jag upp här i skogen. Men det jobbigaste är att jag har ingen aning vart hon har gått. Alltså det finns så mycket här, det finns ner skog. Det finns typ en halv mil av bara äng. Så hon kan ju gömt sig liksom, ja, en mil upp på ängen, inte vet jag. Eller så är hon bara i skogen, jag har ingen aning. Esther! Är du här någonstans? Jag har ingen aning vart du är. Hittills har jag inte hittat någonting. Jag står här i skogen och jag har ingen aning vart hon gömmer sig. Alltså inte en aning. Hon kan ha gått hur långt som helst. Jag vet verkligen inte. Men jag fortsätter på den här stigen. Vad gör du? Vad gör du? Följ efter mig. Följ du efter mig? Jag går bara rakt. Ja. Du får gå igen. Stick. Ja, det här är min väg. Hejdå. Va? Bye. Bye loser. Bye, enemy loser. Jag träffade alltså nyss på Viola och vi kan gå samma väg. Eller har hon följt efter mig? Jag vet inte riktigt. Men i alla fall, hon står där borta och ska gå andra vägen.
Hon är inte så där jättesmart och jag har redan gått där och hittat ingenting. Så nu går hon helt fel håll. Men det är bra för mig. Så nu börjar jag gå åt andra hållet. Okej, hörni, nu är klockan 35 och det är dags att skicka en ledtråd. Det här är ledtråd nummer ett ska jag säga. Och sen så ska jag säga, nu, just nu, har jag skogen framför mig och vet du, en villa bakom mig ska jag säga. Hörni, jag har fått en ledtråd. Yes, nu ska vi kolla på den här. Okej, nu kommer ledtråd nummer ett och jag har skogen framför mig och ett villan bakom mig. Så det är ledtråden, så nu får ni tänka till lite. Okej, så hon har skog framför sig och en villa bakom sig. Jag tror jag vet. Let's go! Eller jag har skogen framför mig och villan bakom mig. Vad betyder det? Ingen aning. Och vad går jag? Jo! Vad äckligt. Det är massa gräs här. Högräs. Men jag ska försöka hitta en villa då. Och en skog. Okej. Okay. Och jag ser faktiskt en villa. Kolla där. Där är en villa. Och här framför mig har jag faktiskt en skog. Så kan det vara här? Kan det vara att jag är på rätt spår? Vem vet? Jag fortsätter helt enkelt gå. Okej, jag är framme vid den här villan nu. Och kolla. Där är skogen jag var förut. Det här är liksom Mälåskogen kan man säga. Och kolla där uppe. Där är ett litet berg. Tänk om hon sitter där uppe i skogen där. Okej, det hon sa det var en villa framför sig och skog bakom sig. Jag tänkte, men det finns ett stort hus här precis framför mig. En villa, typ. Kanske en lada mer, men... Ja, kan ju vara en villa det här. Om man har villan bakom sig och skogen framför sig. Kanske de sitter här någonstans. Okej, hörni, det här är nästan lite kul. Kolla här. Jag är där och de två är där. Alltså gud, de är helt fel ute. Jag har ju sprungit, det är typ en skog här och runt där. Och jag har ju sprungit runt så här och in där. Så ja, vi får se hur det går för dem. Kan man verkligen ha gått in här? Åh fy! Åh, det är långgräs! Nej, usch, vilken äcklig skog. Hon kan inte vara här inne eller? Jag tror hon kan vara på berget som jag sa. Jag fortsätter helt enkelt i den hemska skogen som är jätteäcklig. Det här var ingen bra idé, kolla här. Jag tänkte inte att det var så smart att gå igenom alla de här buskarna med massa brännässlor och sånt, så jag får gå runt. Nej, här går jag inte. Aldrig i mitt liv. Alltså jag har ingen aning. För det finns ju inga villor här direkt, så att nej. Okej, hörni, nu är klockan en minut till det är dags för att skicka en ny ledtråd. Så, ja. Nästa ledtråd är här och det är så varmt. Jag är ute på den här ängen nu, alltså det steker. Alltså gud, jag tror inte jag är klar här. Nästa ledtråd är här. Okej, hörni, nu kommer ledtråd nummer två. Och jag har bakom mig också en lekplats ungefär. Och framför mig en hög. En lekplats? Mm. Så det är ledtråd nummer två. Så hoppas det går bra för er då. Och att ni kommer fram. Och glöm bara inte att vara lite mer sociala på Snapchat. Alltså bara gå in och ut så det uppdateras så jag kan se. För ni har inte gjort den så... En lekplats! Jag är ute på en äng där det finns bara skog. Hon bara, lekplats? Det finns ingen lekplats här. Det finns bara skog och skog och skog. Och en äng. Det finns en lekplats, en skog och en villa. Kolla här, kolla. En skog, en villa och en lekplats. Jag tror faktiskt jag är rätt. Okej, jag är alltså uppe på det här berget nu. Ja, det är liksom, det är ingen skog här uppe liksom. Och här nere, det är ängen där jag gick. Och kolla här. Här är villan jag snackade om. Och vart finns en lekpark här? Det finns nog inte, så jag tror jag har gått helt fel. På riktigt. Jag ser en gungställning. Nej, är hon här? På riktigt. Men det här är någon skål. Oh my god. Hon borde vara här nere. Hon måste vara någonstans, jag vet det jag är nära. För det var en gungställning och det finns en lekpark. Åh, vad äckligt, jag kan inte gå ner här, kolla. Det är massa ormbunkar. Aldrig att jag går ner här. Fast jag kan inte gå ner på någon tomt heller, det känns ju jättekul. Och bara, hej hej, ja.
låna er tomt här jag lite. Okej, nu är det dags att spela in ledtråden. Okej, nu kommer ledtråd nummer 4 eller 3, jag har ingen aning. Jag tror det är 4. Tredje ledtråden är här. Vi får se vad hon säger nu då. Okej, hörni, nu är det här ledtråd nummer 3. Och jag är jättelångt bort som ni vet. Och jag har stannat och sådär. Men grejen är att ja, jag är lite jättelångt bort. Och men min omgivning så är så här. Där är den där högen jag pratade om. Oj. Vänta. Jag är ledsen. Där är högen. Och så ja. Det är, och där är någon lekplats. Ester är skitlångt bort alltså. Jag vet inte, nu har jag gått tillbaka. Så jag är tillbaka där vi började. Så jag har liksom inte gått någonstans. Okej, här är jag. Och jag tror jag ska bort ända hit. Ni ser, kanske inte så bra, men ser ni? Längst bort i skogen där, jag tror jag ska dit. Men jag kommer i alla fall klätt ner här för trep. Och då kommer jag stupa ner. Åh, det är skog efter det här repet. Och jag ska alltså beta ner här. Och ner där. Okej, jag tog mig alltså ner här. Och gud, vad jätteläskigt. Och måste jag igenom här. Okej, det bara gör det snabbt alltså. För riktigt. Alltså, vart kan hon vara? Jag fattar verkligen ingenting. Ja, vi får se om jag hittar det. Jag kanske går vilse i skogen istället. För jag har ingen aning vart jag ska. Jag följer en stig. Och nu är jag tillbaka i Mälo slott igen. Alltså, nu har det gått väldigt länge. Sen sist. Och jag är typ på något... Ja, jag är väl något husområde typ. Och jag ska leta efter en gunga typ där. Borta, ni ser inte. Men det finns en gunga där i alla fall, där borta. Men det är inte rätt. Så jag ska fortsätta ner på den här vägen. Se om jag hittar något. Alltså, jag ser hon! Jag ser hon! Jag är... Oh, hon sitter där borta. Jag är så fel det bara kan bli. Alltså, jag orkar inte. Jag trodde verkligen det här var stället, men jag är... Helt fel håll, tror jag. Ja, undrar vart Linnea är, för hon verkar inte vara här nära den. Där sitter hon. Ser ni, där sitter hon. Ah. Ester, jag har hittat dig. Okej, jag sitter alltså här bakom lite buskar och sånt. Så jag ska smyga mig på henne. Så jag ska gå till nästa träd. Utan att se mig. Sen ska jag springa fram. Alltså, hjälp, vilket bra ställe. Åh, gud. Nu springer jag fram till henne. Ester, hittad! Hon ser mig och hon är här! Du är hittad, Ester! I found her! Gud, vilket gömställe du har haft! Vadå? Alltså, du kan inte fatta vilken väg jag tagit. Jag klättrar ner från ett berg med ett rep. Va? Ja! Okej, jag ska ringa Viola nu och låtsas att jag inte hittar henne. Alltså, har du hittat henne eller? Va? Har du hittat henne eller? Nej, har du hittat henne? Nej. Nej, vart är du då? Jag vet inte. Va? Vart tror du att hon är då? Ja, jag tror, jag tänker inte säga det. Okay. Jag tror jag vet vart hon är, så... Ja, vi får se vem som hittar först. Men jag tror jag är på spåren, ja, du då? Ja, jag tror jag är någonstans på spåren. Hejdå! Hejdå! Åh gud, det sa fel ute! Viola sa inte att hon var på spåren, alltså... Kolla, där jag är Ester. Den där två. Och, oj. Vart är Viola nu då? Oj, där. Hon har gått ännu längre bort. Hon har en bra bit att gå om hon ska kunna hitta oss. Ja, säger det. Nu ska jag skicka en ny ledtråd. Ledtråd nummer 5. Okej, ledtråd nummer 5. Se här det. Okej, hörni. Nu är ledtråd nummer 5 som jag ska se till er. Och Viola... Du går åt fel håll kan jag säga direkt. Nej! Och Linnea, du är på spåret. Sluta! Fast, ja, du är inte riktigt framme. Så Viola, du måste nog vända håll. Men lägg av! Jag tycker synd om dig. I alla fall, lycka till! Okej, jag är alltså helt fel. Jag orkar inte vända om. Jag orkar inte. Jag får ringa och fråga vad jag ska göra. Hej! Hej! Jag orkar inte. Nej. Jag har gått åt fel håll. När jag kollade snabbt på kartan nu så var det på rätt håll. Men förut var det helt fel. Men nu var det rätt. Vart ska jag? Ja, jag vet inte. Nej, jag vet inte själv. Kan du bara säga att jag har vunnit? Men Viola, du kan bara ge upp. Det är bara upp, jag vunnit, Viola! Vad kul att du vann och jag sitter här på en jävla stig mitt ut ingenstans. Man vann för länge sedan. För länge sedan?
Men vart är ni då? Ja, vi är ju på Lagavägen. Vet ni vart jag är? Nej, jag har inte en aning heller. Jag har ingen aning. Jag återvänder slottet. Ja, vi återvänder. Men jag orkade gå till slottet. Ni kan inte fatta hur långt jag har gått. Ja, men gå hem igen då. Nej, men kolla, sitter Viola också? Ja, bra att jag är här nu. Mm. Ja, men ja, berätta vart du hade gömt det för mig. Ja, jag hade gömt mig typ Lagavägen. I alla fall, hon suttit typ på någon tomt. Nej, men vad har du? Ja. Var de hemma? Ja. Jag satt bakom en, till och med en sån här... En stubbe. Ja, jag trodde jag på rätt väg. Jag tänkte att det var rätt, men nej, det var inte rätt. Men ni får kommentera om ni vill ha fler såna här videos där vi letar. Nej. Nästa gång får ni leta efter mig i så fall då. Ja, det är din tur. Ja, men hoppas ni tyckte det var bra och så syns vi nästa. Hej då!